Okay, dan här nu då. Bestäm n då x multiplicerar med roten ur x multiplicerar med roten ur x är lika med x upphöjt till n. Så vi ska ta reda på vad får vi för exponent. Så har vi först x multiplicerar med x upphöjt till en halv. Det är ju det. Multiplicerar med. Vi börjar med den inuti. Så har vi x upphöjt till en halv. Är lika med x upphöjt till en. Okej, om vi adderar den här nu direkt. Den här. Alltså x upphöjt till 1. Adderar med en halv. Multiplicerar med x upphöjt till en halv nu då. Och den här roten ur som är utanför. Det är också en halv. Upphöjt till en halv. Är lika med x upphöjt till. Då har vi x upphöjt till 3 halv. Eller 1,5 om ni vill. Multiplicera med x upphöjt till en halv. Multiplicera med en halv. Så har vi x upphöjt till 3 halv. Multiplicera med x upphöjt till en fjärdedel. Så vi förlänger den här med 4. Nej, med 2 menade jag. Så får vi x upphöjt till 6 fjärdedelar, och därmed en fjärdedel. Är lika med x upphöjt till n. Så har vi nu x upphöjt till 7 fjärdedelar, är lika med x upphöjt till n. Så n måste vara 7 fjärdedelar. Därför att vi har samma bas, och de måste vara lika exponenter också. Samma exponent.